Vi måste öppna våra fucking ögon, vad är det här? Sträck upp era händer. Ta fram två fucking fingrar. Fuck Sverigedemokraterna, let's rock it! Sverige är änglalig, stor frihet samt människor som får dig att kännas vid empati, kärlek, omsorg för folk från andra länder. Nej broder, det är saker som inte är sanna längre. Döms för dina kläder, hinner inte likadan. Lika barn, leka bäst och du är inte likadan. Så du får inte kännas vid någon empati eller att något i hela landet skulle vara änglalig. För du bär på något etniskt, du är inte svensk. Även om du föddes här så är du ingen Fredrik. Du pratar annat språk, hinner inte likadan. Lika barn, leka bäst och du är inte likadan. Följer Adolfs fotspår, vi klandras för lågkonjunkturen, för platsen vi bor på. Klandras för att vara sosbarn och att vara platt i jävla som endast förstör vår bostad. Är det det här ni vill förknippas med? Nutidens Adolf Hitler. Ni vet han som förintade 6 miljoner. Rösta på han och alla ni är mördare. Det är dess aspekter på samhället är som avfall. De har spottat ner vårt grannskap så mycket att det blivit en badplats. Kallar oss för stökiga, det är klart vi blir stökiga när vi simmar runt i skiten som ni avlagt fram. Berövat och våldtagit våran fina syn på Sverige, så varenda person i styrelsen är en haga man. Lägg ner pratet om att hjälpa barn som genomgått ett jordskall, när faktum är att pengarna spenderas på en stor stark. Men vi får inget säga, vi ska vara nöjda kort och gott. Men när ni inte lyssnar är det klart vi slänger mål åt oss. För de får sin predikan låta som en kvittrig fågel som Soranismen rostade, vi bränner upp Jimmy Åkesson. Den enda hundlagen som borde finnas i Sverige är att Jimmy ska sätta sin munkavel. För den valpen har kissat på oss och använt oss som rastplats. Men vi ska visa honom hur vi blattar kan på Ramstads. Är det det här ni vill förknippas med? Nutidens Adolf Hitler. Ni vet han som förintade 6 miljoner. Rösta på han och alla ni är mördare. Är det det här ni vill förknippas med? Nutidens Adolf Hitler. Ni vet han som förintade 6 miljoner. Rösta på Jimmy Åkesson och alla ni är mördare, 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 mördare. Är det här ni vill förknippas med? Nutidens Adolf Hitler. Ni vet han som förintade 6 miljoner. Rösta på Jimmy Åkesson och alla ni är mördare, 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 mördare. Du mördare, du mördare, du mördare, du mördare, du mördare, du mördare. Rösta på Jimmy Åkesson och alla ni är mördare. Du mördare. Jimmy Åkesson och alla.